AIK Malmö 1-1 på nationalarenan. Koffe, vad säger du? Ja, en konstig match tycker jag. Det blir mycket alltså dueller, och man tror att man kan gå in i vissa dueller och det blir frispark och så blir det avbrott och sen så smäller det hårt nästa gång och då så fortsätter spelet, så det blir lite konstig nivå så där. Det påverkar matchen. Jag tycker att det blir kanske, de pressar oss ganska bra och vi får spela mycket långt. Men vi pressar dem också några gånger och vinner bollen högt upp och har några lägen. Ja, sen i andra halvlek så får vi ett mer tryck och det blir lite böljande. De får lite kontringar också för vi går fram och så här. Men en jävla styrka tycker jag, och hela AIK med friends här och med publiken och allting hjälper oss. Och vi får dit 1-1 på Sebbes fantastiska frispark. Så det... Vad känner du då när den går i? Ja, men det är klart, alltså, kryss på friends så hade man ju inte kanske tagit innan matchen, men som matchen blir och att i sista minuten så känns det ju jävligt bra. Men såklart hade vi velat vinna matchen, men ja, Malmö är ett bra lag och vi gör väl ingen toppen match, men vi tar väl poängen och så jobbar vi vidare mot torsdag. Vad säger du om frisparken som frispark? Ja, det är helt sjukt alltså. I det här läget också. Sen ska jag inte säga att jag blir jätteförvånad, för man vet vilken kvalitet det är i den här foten och att han har gjort det förr. Med allt vad det innebär så var det lite gåsigt faktiskt. Vad säger du om känslorna som svallade över sen då? Alltså, det är känslor på planen såklart. Jag menar, jag kan inte sätta mig in exakt i Sebbes situation där när man gör en frispark som innebar en poäng till ett lag i sista minuten, i sista sekunden nästan. Hur den euforin och känslorna liksom som tar över. Sen vet jag att kanske han vet nog att han kanske gjorde lite fel, men ja, så är det. Det gör man ibland. Nu är det match på torsdag, borta mot Östersund. Vad tänker du nu? Nu är det 4 poäng ifrån de som är 2. Nej, men så är det. Det är 4 poäng och det är 3 matcher kvar. Det gäller att sköta våra kroppar nu och ladda för fullt inför torsdag. Tuff match. Så det gäller att bara ladda batterierna och försöka ta en 3 där.